Hej och välkomna, det är Julian, han spelar med sin rage-kompis. Kommer få så mycket rage på COD. Åh, oh, fuck, folk med mig. Aj, puta madre, aj, fuck, jag kommer med. Han hade fått en M13 och en M16, idiot jävel. Han burst rapat mig lite hårt. Så. Men skjut på. Jag ska inte skaffa igen. Kommer du få rage quit? Vad spelar du på, PS5 eller PS4? Kämpa inte. Rasmus, hur mår du? Hur många gånger har du dött för att fråga? Jag kan inte säga att man såg på några eller så. Jag kan inte säga. Någon du kan bli. Det var inte jag. Om jag ska vara ärlig, det var mitt spelsfel. Och nu är det så att min telefon inte är här så jag kan inte kolla. Jag hämtar den här matchen. Och nu är det så att jag kommer dö för jag har bara ett fler och 10 kul. Jag vet. Spectator med min stånd, jag kommer vinna. Min kraft kör. Norr. Okej, jag tror att det är nog dags så. Jag tror att vi behövde stänga av där. Det blev lite för mycket damp. Vi är inte hemma hos mig, vi är hemma hos en annan kompis. Det blev för mycket damp. Så, men vi kommer göra en till video sen när alla vi är på ett disco. Ja. Hej då.